Hej och välkomna. Mitt namn är Elinor och jag driver Mandala Soul Studio i Lysekil. Och i och med hela den här hetsen som har varit kring coronaviruset så har jag bestämt mig för att göra en liten online yoga sekvens som är lugnande och stressreducerande. Den är helt gratis för alla att använda, så dela den gärna vidare till alla som du känner som behöver komma ner i varv lite och koppla bort. Och min röst är alltid bara en guide, så du väljer själv vilka positioner som du känner att du vill göra. Och tanken är att du ska kunna ha ögonen slutna. Nej, jag försöker att förklara så bra jag kan, men om du känner att du tappar bort dig och inte riktigt vet vad du ska göra så kan du bara titta på skärmen, så visar jag. Härligt, men vi kör igång. Så du är välkommen att sätta dig bekvämt till rätta, kanske med korsade ben eller på knä. Med ögonen slutna och ryggen rak. Föreställ dig ett snöre på toppen av huvudet som drar dig upp mot taket samtidigt som sittknölarna strävar ner mot underlaget som du sitter på. Ta några djupa andetag här. Tillåt kroppen att slappna av. Tankarna att sakta ner. Du kan följa ditt andetag några gånger, in genom näsan och ut genom näsan. Försök att vara medveten om varje inandning och varje utandning. Och även de korta pauserna däremellan. Ta tre djupa andetag till där du andas in och drar upp axlarna till öronen och sedan suckar ut genom munnen och släpper ner axlarna igen. Så vi kan göra det tillsammans. Andas in, dra upp axlarna och sucka ut, släpp ner. Igen, andas in upp och släpp ner. En sista. Axlarna lite grann. Vi kommer börja i barnets position. Så om du inte redan sitter på knä, kom över på knä och låt dina stortår mötas. Separera knäna utåt sidorna och fäll framåt. Händerna strävar långt, långt fram på mattan och pannan kommer ner mot golvet. Andas in till toppen utav ryggen. Och andas ut och låt överkroppen smälta neråt. Släpp taget helt och hållet här. Och låt alla muskler bli mjuka. Barnets position är ångestdämpande och lugnande och representerar trygghet. Mm.
Om du inte har några axelskador och vill prova en enkel axelstretch så kan du trä din högra arm in under den vänstra och lägga höger kind mot mattan. Ta 3 djupa andetag här. Kom tillbaka till barnet. Och byt sida. Trä vänster arm under höger. Vänster kind mot mattan. 3 djupa andetag. Tillbaka till barnet. Om det är så att du vill förlänga tiden i någon position så är det bara att trycka på paus och stanna så länge som du känner. Kokatt. Kom upp på knä. Händerna under dina axlar. Knäna under dina höfter. Vi värmer upp våran ryggrad genom att andas in. Peka näsan fram. Böja ryggen lite neråt. Och andas ut. Skjut rygg. Tryck ifrån mattan och peka näsan mot naven. Igen, andas in, ryggen böjs neråt, näsan pekar fram. Andas ut, ryggen böjs uppåt och näsan pekar mot naven. Fortsätt i din egen takt här. Låt ditt andetag bestämma takten. Och rör dig därefter. Om du känner att det känns krångligt med rörelse andning kombinerat så bara ta långa djupa andetag och rör dig som du känner. Du kan komma tillbaka till det här passet så många gånger du vill, så kanske bara börja med rörelsen. Och när du känner att du kan rörelserna bra så kan du lägga till en kombinerad andning. Gör 2 stycken kokatt till i din egen takt. Sätt i tårna i mattan och sitt bak på dina hälar. Känns det som att det blir för mycket så kan du peka tårna bakåt istället. Luta höger öra mot höger axel och hitta en stretch på vänster sida utav nacken. Känner du att du vill ha lite mer här kan du försiktigt lägga höger hand på huvudet och kanske sträcka din vänstra arm bort ifrån kroppen. Tänk dig att du förlänger hela vägen från vänster öra ut till fingertopparna på vänster hand. Andas in till sidan utav nacken här. Och andas ut och släpp alla spänningar som kan finnas i det här området. Känner du för varje utandning blir lite mer avslappnad. Andas ut en sista gång. Andas in och sträck nacken rak i mitten. Höger hand kommer ner. Luta vänster öra mot vänster axel. Hitta en stretch i höger sida utav nacken. Kanske förlänger du höger arm mot sidan och lägger vänster hand som en tyngd ovanpå. Om det känns bra för din nacke. Har du några nackskador så kanske du tar det lite extra försiktigt här.
Använd inandetaget för att skapa utrymme och öppna upp. Och använd utandetaget för att slappna av. Ett sista andetag ut här, och när du andas in kommer du försiktigt tillbaka i mitten. Vänster hand kommer ner. Om du inte redan har satt tårna i mattan så kan du sätta i dem. Vi ska ta oss upp till stående, så se om du kan komma upp på huk genom att sätta i fotsulorna i mattan. Och sedan ställa dig upp. Kom hela vägen upp till stående. Vi tar oss till Uttanasana, stående framåtfällning. Så du kan först andas in och sträcka armarna mot taket. Sedan andas ut och fäll framåt, dyk ner mot mattan. Du kan böja ganska mycket på dina knän här så att ryggen blir rak. Och så kan du använda utandetaget för att försöka lyfta höften uppåt. Släpp ner huvudet, axlarna och nacken mot mattan. Och låt hela överkroppen bli tung här. Nästa gång du andas in, kom halvvägs upp, lyft över kroppen och titta framåt. Förläng genom ryggen, genom nacken och sträck på benen och armarna. Händerna landar någonstans på dina lår, knän eller smalben. Håll ett par andetag här. På en utandning, kom tillbaka ner igen, Uttanasana. Böj mycket på dina knän och rulla upp kota för kota. Och kom tillbaka upp till stående. Kanske rulla axlarna bak och ner ett par gånger. Och förflytta dig till mitten av din matta. Och hoppa eller kliv isär med dina fötter så långt isär som går. Peka tårna in mot varandra. Vi ska fälla framåt fast med vida ben. Så andas in, sträck armarna mot taket. Och andas ut, dyk ner mot mattan igen. Och du behöver inte nå hela vägen ner. Du kan också ha knäna lite böjda här om du känner att du behöver. Kommer du hela vägen ner på mattan så kan du försöka gå under kroppen med dina händer. 90 grader i armbågarna. Andas in halvvägs upp även här. Förläng genom ryggen, nacken. Titta fram. Och andas ut och kom ner igen. Och häng över. Böj mycket på dina knän och rulla upp kota för kota. Ta med dig axlarna, rulla dem bak och ner. Och gå ihop häl tå med dina fötter. Så du är välkommen ner sittandes på mattan. Och vi sträcker fram höger ben framför oss. Böjer på vänster. Och låt vänster fot komma på insidan av höger lår. Vänster knä faller ut åt sidan. Andas in här och förläng genom ryggen och genom nacken så du har en stolt hållning. Och när du andas ut så fäller du framåt över höger ben.
Du behöver absolut inte nå fram till tårna här, utan bara sätt i händerna någonstans bredvid benet där du känner att det känns bekvämt för dig. Försök att inte runda i ryggen och använd inandningen för att förlänga och göra dig rak. Utandningen för att slappna av in i positionen. I yoga vill vi aldrig pusha oss till någonting, utan vi vill jobba med kroppen på ett vänligt sätt. Så är det här en helt ovan position för dig, kasta dig inte in i den, utan låt kroppen ta sin tid att vänja sig. Låt ditt fokus bli på långa, djupa andetag och avslappning. Andas ut en sista gång här. Spänn magen lite grann och andas in och lyft dig själv tillbaka upp. Vi byter sida, så sträck vänster ben framåt, böj på höger. Höger fot på insidan lår och knät faller ut åt sidan. Ta ett djupt andetag in och sträck dig uppåt mot taket. Lång rygg och nacke. Och andas ut. Fäll framåt. Tänk dig att det är magen som strävar mot vänster lår. Tanken med yoga är att det ska vara behagligt och skönt. Så hitta en lagom stretch för dig och gå inte över någon gräns här. Långa djupa andetag, in genom näsan och ut genom näsan. Andas ut en sista gång. Spänn magen och andas in. Lyft upp. Vi ska fälla framåt över båda benen. Paschimottan asana. Men ni får en annan variant mot vad ni kanske är vana vid. Så böj lite på dina ben. Och sätt hälarna i mattan framför dig. Kroka sedan fredsfingrarna runt dina stortån. Lägg tummen över så du får ett stadigt grepp om fötterna. Härifrån klistra överkroppen mot dina lår så att det inte blir något mellanrum. Och härifrån håll kvar kopplingen mellan överkropp och lår och börja sakta gå framåt med dina hälar. Och gå bara så långt att du fortfarande kan ha den här kopplingen. Och när du börjar känna en stretch eller att det börjar släppa så stannar du där, släpper ner huvudet, axlarna och ta långa djupa andetag. Och på det här sättet håller vi våran rygg rak genom hela framåtfällningen istället för att vi försöker nå mot våra fötter och rundar i ryggen. Känner du att stretchen börjar släppa så kan du gå lite längre framåt med hälarna för att fördjupa.
Var noga med att hålla kvar kopplingen mellan överkropp och lår. Ta två djupa andetag till. Och på en inandning lyft dig själv tillbaka upp. Så du är välkommen ner på rygg på mattan. Låt dina fotsulor mötas. Knäna faller ut åt varsitt håll. Vi landar i en liggande fjäril. Om det känns bra kan du lägga en hand på bröstkorgen och en hand på magen och bara komma i kontakt med ditt andetag för en stund. Känner du att det mest är handen på bröstkorgen som rör sig när du andas, så kanske du kan försöka fördjupa andningen lite grann. När vi andas ner i magen så får vi en mycket lugnare och djupare andning än om vi toppandas upp i bröstkorgen. Låt knäna bli tunga. Kroppen avslappnad. Ta långa, djupa andetag här. Om du inte har några problem med dina knän sen tidigare, så kan du bara låta fötterna glida längs med mattan för att hamna med benen utsträckta. Annars, ta tag om knäna med dina händer och hjälp dem ihop och sedan sträck dig lång längs med golvet. Det är dags för den sista positionen. Den bästa av allihopa, shavasana. Det är här du tar in alla fördelar från övningarna som du nyss gjorde. Så lägg dig på rygg. Flytta ner axlarna ifrån öronen. Låt fötterna falla ut lite åt sidorna. Armarna längs med kroppen. Handflatorna öppna mot taket. Det är en vila, men det är också en aktiv vila. Så tanken är inte att vi somnar här, utan du fortsätter att fokusera på ditt andetag. Skulle du få en impuls att ändra position eller kanske klia dig, så se om du kan stå emot. Och under de kommande minuterna bara ligga alldeles, alldeles blickstilla.
Ta ett djupt andetag in. Håll andan en liten, liten stund. Och släpp långsamt ut. Du kan försiktigt börja väcka din kropp utan att öppna ögonen riktigt än. Gunga huvudet från sida till sida. Vicka på fingrar och tår. Kanske sträck armarna över huvudet och gör dig lång längs med golvet. Krama dina knän mot bröstkorgen och gunga lite från sida till sida. Fall försiktigt över åt höger. Landa på sidan av kroppen och stanna där några andetag. Skänk tacksamhet till din kropp som tog sig igenom det här passet med dig idag. Och när du känner dig redo så kan du börja ta dig upp till sittande. Där vi började med rak rygg och slutna ögon. Avslutar med tre djupa andetag tillsammans där vi tar med oss axlarna upp till öronen och suckar ut genom munnen och släpper ner. Så vi andas in, drar upp dina axlar och andas ut, släpp ner. Två till. Och en sista. Sätt ihop dina händer framför hjärtat. Tummarna mot bröstbenet. Och för att tacka oss själva för den här stunden så säger vi namaste.